Laura Pietikangas, kommunalråd i Malmö, som har varit med på vårt seminarium om Hammarby Sjöstad. Du pratade inte bara om det med att bygga nytt, utan ganska mycket om att bygga om-dialog. Vad är det för något? Ja, det stora beståndet egentligen som vi behöver lösa när det handlar om energieffektivisering, när det handlar om att klimatanpassa och att göra helt enkelt en standardhöjning, det är ju ett befintligt bestånd som finns. Och i det sammanhanget så är det ju inte en bygga nytt dialog eller bygga bodialog, utan det är en bygga om dialog som vi måste ha. Och är den svårare? Den är betydligt svårare, därför att när man har befintliga bostadsområden så har man redan en etablerad struktur, man har en kultur, en attityd i sådana här områden. Och att komma in där och påbörja en förändringsprocess är någonting som tar mycket, mycket längre tid. Det kräver också helt andra finansieringsformer, och det kräver också att man någonstans har ett nerifrån upp perspektiv. Och ofta är ju politiker och arkitekter planerar vana att ha ett uppifrån ner perspektiv och lägger allt till rätta, men här är det vi som måste liksom lyssna på de som bor där, hur de faktiskt vill ha det. Funkar det då? Går det? Hur gör ni i Malmö? Det går, och vi håller på att utveckla modeller för detta. Det man kan se då, till exempel i det stora beståndet av miljonprogramsbostäder, det är ju att här finns en social utmaning. Det är ofta så att det är en socioekonomiskt svag grupp som bor där, och man behöver gå in med mycket, mycket utbildningsinsatser och helt andra grepp än vad man behöver i en situation som Västra Hamnen eller Hammarby Sjöstad till exempel. Som Malmöbo då, när du kommer upp till Stockholm, vad tar du med dig hem? Vad kan ni i Malmö lära av oss, och vice versa? Ja, det som slår mig mest är hur lika våra processer har varit i just Hammarby Sjöstad och Västra Hamnen. Att vi har lite grann gjort samma misstag och också har ganska mycket samma framgångsmodeller. Det jag tror jag lär mig ändå, det är att här i Stockholm så verkar det inte som att ni har haft den här livsstilsdiskussionen riktigt på allvar som man har haft mer i Malmö. Malmö var i en kris mitten av 90-talet, och alla var till slut överens om att vi måste ställa om staden till någonting helt annat. Och Stockholm tror jag har också en vandring att göra just vad det gäller att tänka om på hur framtiden Stockholm ser ut. Och det handlar mycket om livsstilsförändringar. Det handlar om att helt enkelt, vad består den urbana identiteten av i Stockholm? Är det cykel, är det bil, är det kollektivtrafik? Eller vad är det för markörer som finns i en sån roll? Åt vilket håll tror du att vi är på väg då? Jag tror att Stockholm sakta håller på att inse att det måste in mer av cyklar, att utrymmet får inte tas av infrastruktur som bara består av bilars behov, utan det finns andra saker som måste få plats i en stad. Grönskan är mycket, mycket viktigare. Närmiljöfrågorna är mycket, mycket viktigare för stockholmarna idag än de har varit tidigare. Och generellt sett så tror jag att den här stora spänningen i Stockholm, det handlar lite grann om, vågar man ta det här klivet in i framtiden med de urbana, moderna, ekologiska förtecknen?